En man misstänks ha blivit mördad vid naturreservatet Gällstaviken utanför Enköping. Idag åtalades 5 personer, 4 tonårsbröder och en flicka, för mord på en 26-årig taxichaufför i Enköping. Enligt åklagaren så var mordet en hämnd för att taxichauffören ska ha våldtagit den då 15-åriga flickan. Var tillsammans och i samråd efter noggrann planering genom hängning, strypning, berövat livet. Min uppfattning är ändå att det är relativt ovanligt med så unga gärningsmän om det inte är i gängmiljö. Den 27 mars 2023 ringer en man in till polisen och anmäler sin 26-årige bror som försvunnen. Mannen uppger att han varit försvunnen i 2 dagar och arbetat som taxichaufför vid sitt försvinnande. 26-åringens taxichef har genom en applikation kunnat positionera hans destinationer. 2 dagar senare positioneras bilen stillastående på en parkering vid Gällstavikens naturreservat. Polisen åker till platsen och anträffar en övergiven bil med taxametern igång från den 24 mars klockan 20.40. De söker igenom den olåsta bilen och anträffar nyckeln i framdörren samt ett blått rep i bagageutrymmet. 8 dagar senare söker polisens kriminalsökhundar genom skogsområdet i anslutning till den övergivna bilen. Den 26-årige taxichauffören anträffas hängd i ett träd cirka 500 meter bort från bilen, stelfrusen med en snara runt halsen. I början av sommaren 2022 får 15-åriga Johanna kontakt med den 26-årige taxichauffören via Snapchat. Genom Johannas transaktionshistorik kan man bland annat se att 26-åringen har skickat en swish den 9 juni på 80 kronor till hennes konto. Den 18 juni anmäler Johanna sin mobiltelefon som försvunnen och uppger att hon har fått kontakt med en man som köpt ut alkohol till henne. Den 26-årige taxichauffören ska ha hämtat upp henne med sin bil på kvällen den 15 juni för att sedan åkt iväg till en badplats. Mannen bjuder Johanna på en cola och efter det minns hon ingenting. Hon vaknar upp utan kläder och anklagar nu 26-åringen för att ha våldtagit henne. Den 3 juli skriver Johanna till en vän: "Jag tappade mollen i hans bil. Mannen, jag blev våldtagen och kommer inte ihåg någonting." Den 23 februari 2023 kontaktar Johanna polisens kontaktcenter och polisanmäler en våldtäkt som dock läggs ner i brist på bevisning och information. Uppgifterna var ganska lösa i den här anmälan. Det fanns ingen så att säga, personuppgifter på den här gärningsmannen, utan det fanns ett alias, ett Snapchat-alias. Dessvärre så prioriterades det ärendet bort eller ner. Johanna fortsätter att ha kontakt med den 26-årige taxichauffören. Den 18 mars träffas de tillsammans med andra vänner. De umgås på kvällen och dricker alkohol ihop. Den 20 mars klockan 17.43 skriver Johanna till en vän: "Hans bröder ska träffa min våldtäktsman." Johanna har nu blivit tillsammans med en jämngammal pojke som tillsammans med sina bröder planerar att mörda den 26-årige taxichauffören som hämnd för det han har utsatt henne för. Dagen före den aktuella dagen åker bröderna Fabian, Carlos och Emil till Jula i Uppsala
för att köpa rep och silvertejp. Klockan 19.54 registreras ett köp på ett blått rep på 12 mm gånger 30 meter samt tre rullar silvertejp för totalt 159 kronor som betalas kontant. Både Fabian och Emil förnekar att det varit med vid köpet på Jula, medan Carlos menar att avsikten med köpet var att det skulle användas för att binda fast och råna 26-åringen. Den aktuella dagen strax efter 10:10 syns den 26-årige taxichauffören på övervakningskamerorna när han kör in på en bensinstation i Spånga. Han kliver ut ur bilen, tankar och lämnar sedan platsen 3 minuter senare för att köra mot Systembolaget i Bromma. Klockan 12.41 syns 26-åringen gå in på Systembolaget för att köpa sprit. Johanna och mannen har nämligen dagen före planerat att träffas och dricka alkohol ihop. Kan du fixa vodka också? Vad han inte vet är att Johanna nu gillrat en fälla för honom. Klockan 13.01 registreras ett köp på en Absolut Vodka med smak av lime. Kort efter syns 26-åringen lämna butiken. Den 24 mars klockan 20.40 registreras den sista körningen på taxametern. Klockan 21.20 åker taxichauffören till parkeringsplatsen vid Gällstavikens naturreservat i tron om att han ska träffa Johanna. Väl på plats blir han överrumplad och konfronterad av maskerade ungdomar. Därefter är det oklart exakt vad som händer. Mannen anträffas 8 dagar senare, stelfrusen hängd i ett träd, 500 meter bort från bilen. Så ska det handla om mannen som hittade stöd i Gällstaviken utanför Örsundsbro. 4 syskon misstänks ha mördat en taxichaufför i Enköping. Det var i början av april som mannen hittades mördad i naturreservatet Gällstaviken som en känd fågelsjö. Enligt uppgifter till Aftonbladet ska mannen ha hittats hängd. En 15-årig flicka, en 15-årig pojke och 2 16-åriga pojkar sitter häktade, misstänkta för mord. I lördags greps ytterligare en misstänkt person på Arlanda. Han är 18 år och har nu begärts häktad. Du kan ansvara för mord. Var tillsammans vid samråd efter noggrann planering genom hängning, strypning, berövat livet. Det hände någon gång mellan den 24 mars 2023 och den 25 mars 2023 vid Gällstaviken, Örsundsbro, Enköpings kommun. Jag har varit polis i dryga 30 år och jag har aldrig varit med om ett liknande ärende och kommer sannolikt inte få vara det heller. Det saknas utredning om exakt hur det gick till när taxichauffören mördades, samt oklarheter om hur förflyttningen har skett mellan bilen och fyndplatsen. Ingenting tyder dock på att han har släpats eller burits, utan att han har gått sträckan själv, mest troligen under hot. Det är utrett att Johanna inte var med vid gärningstillfället och berövade taxichauffören livet. Johannas delaktighet är att det är hon som har agerat medhjälpare och lurade ut 26-åringen till platsen samt deltagit i planeringen av mordet, något som hon själv förnekar. Hon har inte varit med och planerat något mord. Hon har inte varit med och berövat målsäganden livet. Jag kan säga att det stämmer att hon har stämt träff med målsäganden, men det har inte varit i syfte att beröva honom livet. Johanna har bland annat skrivit till en vän den 20 mars att hennes pojkväns bröder ska träffa hennes våldtäktsman. Dagen efter den aktuella dagen skrev hon även till en vän: min våldtäktsman är död. I förhöret med Fabian uppger han att han aldrig har varit på brottsplatsen utan befann sig i Johannas bostad den aktuella kvällen. Det är dock konstaterat att Fabian var med den 23 mars när repet köptes från Jula som sedan anträffades i trädet. Den 20 mars har även Fabian haft en konversation med Carlos gällande vem som ska köra. 2 dagar efter mordet, vid 16-tiden, gör Fabian internetsökningar på sökordet "Hur reagerar olika personligheter till mord?"
Förklaringen till detta menar Fabian var för att han har ett allmänt intresse för sådana frågor. Jag tänkte gå tillbaka lite i tiden till den 26 och de sökningar du som har gjort från din telefon. Ja. Vill du att jag lägger upp dem? Ja, om du kan. De här ansökningarna, hur reagerar man på mord? Hur kommer det sig att du gör de här sökningarna? Kan du berätta? Jag kollade på en YouTube-video. Ja. Där det fanns en YouTube-video där folk som hade dödat någon pratade om det. Mm. Och alla personer som pratade om det, de hade sån olika reaktioner på det hela. Mm. Jag kan förklara videon om ni vill. Nej, men det räcker med att du har kollat på en YouTube-video och börjar fundera. Ja, jag kan hitta den om ni vill. Ja. Nej, det behövs inte. Nej. Men för det jag reagerar ju på det är ju att den här sökningen är den 26 och jag påstår ju, för det gör jag ju, att du har begått ett mord 2 dagar innan. Att det är liksom ett sammanträffande. Ja, jag förstår, men det är ju som sagt alltihopa som ni tar ut från min telefon. Och så där, det är ju liksom menat att det ska vara vinklat. Ni försöker hitta alltihopa. Om man letar efter någonting, då är det klart man hittar det. Mm. Jag förstår att det är ett lustigt sammanträffande. Men det är så att jag hade kollat på en sån YouTube-video. Ja. Och det är fortfarande inte något avvikande beteende. Jag tycker sånt är fascinerande. Mm. Det här med psykologi och olika personlighetsstörningar och folk. Hur vi människor fungerar. Mm. Som jag också sa så har jag i mitt rum några psykologiböcker som jag håller på att läsa. Av rent intresse. Så jag har gjort massor av liknande sökningar och kollat på massor av olika videor. Mm. Ja. Klockan 17.11 den 29 mars swishar Fabian 7700 kronor från taxichaufförens konto som han sedan syns ta ut från en bankomat i Stenhagen vid Dica Maxi. Den 31 mars genomför polisen en husrannsakan i Fabians lägenhet. Man återfinner bland annat en rulle silvertejp, en blå repsnara med samtliga ungdomars DNA på, förutom Emils, samt leriga skor och taxichaufförens tankkort. Tingsrätten finner därmed det styrkt att Fabian deltagit i mordet och haft uppsåt till att 26-åringen skulle dö. Det är klarlagt att Carlos har planerat och konfronterat taxichauffören, vilket han också medger. Vidare är det konstaterat att han var med när repet köptes från julen den 23 mars. Genom vittnesmål, mastuppkopplingar samt planeringen i konversationen med Fabian den 20 mars, där han nämner "vi gör det på fredag", vilket är den aktuella dagen, talar enligt tingsrätten för att Carlos har deltagit i dödandet och haft uppsåt till att 26-åringen skulle dö. Och hur kom ni sen fram till att att ni liksom skulle konfrontera honom? Ja, vi pratade ju och så kom det också fram att polisen inte hade gjort något i det här. Och då tänkte vi, ja men det är ju fel. Mm. Det kan ju alla hålla med om, att hålla på med ett barn är fel. Mm. Och vi ville då konfrontera han så att han ändå förstår det lite närmare. Så då började ju prata om det. Mm. Och sen eventuellt ta hans grejer. Ja. Var det din idé eller var det någon annans idé? Jag kommer inte kommentera vems idé. Vi pratade och det kom. Ja. Du ville inte ens säga om det var din idé. Liksom. Om det var du som sa, kom igen, vi gör det här. Mm. Eller om det var de andra som sa och du övertalade dem. Nej. Du ville inte kommentera det alls? Nej. Kom ni fram till liksom mer bestämt hur det skulle gå till? Mm. Lite, alltså hur menar du? Alltså när ni skulle konfrontera, liksom, hur ni skulle få tag på honom och för att kunna konfrontera honom och på vilket sätt? Var det liksom en plan eller var det mer snack den 20 mars? Alltså så mycket planering vill jag inte påstå att det var, utan det var ju mest själva idén som kom att vi skulle konfrontera han. Ja. Ja, och sen då men typ råna han. Och det var det vi pratade om. Mm. Så mycket detaljer vill jag inte minnas. Så alltså, uppgifter om att skulle komma. Så gick ut. Jag gick upp då mot den här stigen igen och ja, jag stod lite undan gömd. Han åkte dit med bilen, mötte upp. Vet du ungefär hur mycket klockan var? Nej. Vi har ju lite så här uppkopplingar på
telefon och så, som säger att klockan är någonstans efter 9. Stämmer det med din minnesbild eller är det en annan? Det kan stämma. Det kan stämma. Jag har inte direkt någon minne av liksom något att referera till. Men hans uppkoppling är där och så var han väl där den tiden. Det är inte en orimlig tid? Nej. Nej. Så ja, där sätter jag han sig i baksätet. Jag går fram och jag sliter ut henne i bilen. Vi konfronterar han. Sen går jag därifrån. Och gick upp mot bygdegården. Satt där lite, tänkte lite. Och sen upp i bostad. Kan du berätta lite mer om när du sliter ut honom i bilen och vad som hände då? Alltså, jag öppnar ju bildörren. Tar tag i han. Sliter ut han. Ja, jag var inte där väldigt länge. Jag kan avrunda det till 3-4 minuter kanske. Något sånt där. Kan varit mer, kan varit mindre. Men det var ingen lång stund. Konfronterade han. Och, som sagt, vad som sades exakt minns inte. Men vi sa i alla fall åt honom. Men framförallt sluta. Att det var ett beteende som var fel. Typ det då. När du sliter ut honom i bilen, hur gör du då? Du öppnar dörren, sa du, men var tar du liksom tag i och hur får du ut honom? Kan du berätta? Jag tror jag tog tag i honom runt liksom armarna och så tog jag ut honom. Exakt hur minns jag inte, men Vad sa han då? Han sa inte så mycket av vad jag minns. Alltså, han var väl mest lite chockad. Alltså, situationen kan jag kännas hotfull, men vi slog han inte liksom, sådana hot så, utan vi mest... Men så åt han ganska skarpt då, liksom att det var fel och att man gör inte så. Du sa att situationen kan vara hotfull, men du sa inget? Nej, inga hot sa han, men alltså, han kanske uppfattade det som, men han sa inte så mycket. Hur var det med maskering? Jag var maskerad. Vad hade du för någon mask? Det vågar jag inte säga vad det var. Är det någon av dem vi har tittat på eller är det någon annan? Jag tror det kan ha varit en sån där buff. En sån där buff? Ja. Men du är inte säker utan... Nej, men jag var maskerad. Du var maskerad? Eventuellt om jag täckte mig med någonting. Typ en halsduk eller någonting. Någon form av liksom ansiktstäckande var jag. Hur kommer det sig? Men, att du var maskerad? Det var ju framförallt en konfrontation. Och sen då skulle vi ta hans grejer. I ett rån så är man väl maskerad. Och hur blev det med att ta hans grejer? Jag gick ju därifrån. Så... Därefter vet jag inte vad som hände. Tog du några grejer? Inte, nej. Jag var med och konfronterade han. Sen gick jag därifrån. Såg du om några grejer blev tagna? Jag tog ingenting. Nej, men jag frågade om du såg om några grejer blev tagna. Jag kommer inte kommentera om annat. Det vill du inte berätta. Nej. Så du vet liksom inte om några grejer blev tagna. Hur kommer det sig att du går därifrån? Jag vet inte riktigt. Var väl... Jag kände för det. Jag tänker, planen var att råna och konfrontera. Nej. Du säger att du konfronterar, men du kommer inte ihåg vad som blev sagt. Men du gick därifrån innan själva, om jag förstår dig rätt. Innan själva rånet så går du därifrån, har jag förstått dig rätt då? Ja. Varför? Jag kände helt enkelt för det. Var inte liksom... Jag vill inte vara där längre, så jag gick därifrån. Är det för att du känner att det ni gör är fel? Eller är det för att du känner att du blir rädd? Eller är det av någon annan anledning? Skulle väl kunna säga att det är lite blandat. Jag kände att jag inte ville vara där längre. Det var framförallt den här konfrontationen som var viktig. Så efter den så kände jag att nej, jag behöver inte vara här längre. Och så gick jag. Och du sa ju också, att, och jag har hört att du har sagt det, att du kommer inte riktigt ihåg vad som sades. Det stämmer. Men att det var väl någonting om att det inte var med... små tjejer. Ja, det var liksom det poängen vi försökte föra fram. Exakt hur den kom fram vet jag inte mer. Att vi kanske ändå kan prata lite om repet innan vi bryter för idag. Ja. Och du har ju berättat att ni köpte rep. Stämmer. I Jula. Sen är det ju så att det hittas ju rep i Fabians lägenhet. Och det här repet har ditt DNA. Och det är också målsägandens DNA. Kan du berätta om det här? Kan du förklara det på något sätt? Jag tror du refererar till den här vita påsen. Ja. Ja. Jag minns att när vi åkte hem från Gärdsta. Så på bussen så hade vi med oss väskor. Och då en vit påse. Och jag har rotat i de båda två.
Och det måste vara då det har överförts. Jag har ingen minnesbild av att rört något rätt den kvällen. Du har inget minnesbild, men om du har rört det så är det när du rotade i påsen, förstår du? Det stämmer. Kommer du ihåg om det användes något rep eller om ni hade med repet när ni skulle konfrontera honom vid bilen? Det är inget jag vet om, nej. Det är inget du vet om? Nej. För du sa ju när du berättade själv att det var för att binda honom i lägenheten eventuellt. Mm. Som ni skaffade honom. Det var anledningen att det köptes. Ja. Jag vet inte om det togs med eller inte. Och då, så du vet inte om det togs med till Hjälsta överhuvudtaget? Det stämmer. Och inte heller om det togs med till bilen? Det stämmer. Och du vet inte själv mer att du har rört bilen, men om det är så är det när du har rotat igenom? Ja, det är rätt uppfattat. Mm. Mellan 21.00 och 21.10 den aktuella kvällen positioneras Williams mobiltelefon i nära anslutning till taxichaufförens bil. Klockan 21.50 aktiveras taxichaufförens bank-ID i nära anslutning till platsen han sedan anträffas död på. 8 minuter senare positioneras Williams mobiltelefon strax in till taxichaufförens mobiltelefon. Mellan 22.26 och 22.36 finns 6 positioneringar från Williams mobiltelefon runt 89 meter från anträffande platsen där taxichaufförens telefon positioneras klockan 22.49 en sista gång. På repet i trädet samt på insidan av förardörren i taxichaufförens bil kunde man påvisa DNA från William. Du har ju hört flera personer vittna här. Och du har ju, i vart fall 2 personer har ju berättat att det har funnits en plan att man ska konfrontera den här i det här tillfället. Vad tänker du när du hör det? Eftersom din uppfattning är att du inte visste någonting. Jag kommer inte kommentera någon annan, men jag har inte haft någon vetskap om något sånt plan alls. Men vad tänker du om att andra då haft en plan? Jag kommer inte kommentera någon annan. Nej, men du behöver inte kommentera någon annan. Du kan bara kommentera hur uppfattar du det att ingen har berättat det här för dig? Jag kommer inte kommentera hur jag uppfattar om någon annan. Ja, men det är bara hur din egen upplevelse är när du hör det här. Men det är fortfarande om någon annan. Okej. Okay. Frågor från Eurotalk? Ja, tack så mycket. Jag skulle vilja prata med dig mer angående den här 24 mars-kontakten på parkeringsplatsen med. Okej. Då undrar jag, hur går det till när kommer ut ur bilen? Ja, han blir ju som sagt utslängd. Och sen står han där ett tag och sen tar jag han och trycker upp han. Jag sa att jag smällde, men jag menar inte smällde, jag menar trycker upp han då mot bilen. Mm. Är det första kontakten mellan er? Ja, det skulle jag säga. Så utan att säga någonting så är det här det första som sker mellan er två? Ja, det tror jag. Ja. Hur reagerar han på det? Som jag berättade så hade han händerna uppe in till luften men vid sidan av huvudet. Och sa han att han inte hade gjort någonting när jag frågade vad han gjorde. Så han var väl, han var inte längre förvånad utan han var mer rädd då skulle jag säga. Mm. Du säger att han berättade vad han gjorde. Vad är det? Nej, han sa att han inte hade gjort någonting. Han hade inte gjort någonting. Jag frågade vad han gjorde. Ja. Ja, vad säger han mer? Det är egentligen typ det. Han säger jag har inte gjort någonting. Jag har inte gjort någonting. Okay. Och i något skede så säger du töm fickorna. Korrekt. Är det precis efter att du har tryckt upp honom? Nej, det är när vi är i bilen. Okay. Vad är det som händer då efter att du trycker upp honom mot bilen och han håller upp händerna och säger att han inte har gjort någonting? Jo, kort efter det så typ, jag inte slänger men jag kastar åt sidan vill jag säga. Åt höger då, mot framsidan av bilen. Det är inte så att han flyger ner på marken utan jag allmänt på den sidan. Varför gör du det? För att jag ville få bort han från framför mig. Varför det? För att det var obekvämt. Han var mellan mig och en bil. Det kan inte vara så bekvämt, tänkte jag. Mm. Och istället för att släppa han så slängde jag han ner. Hur lång tid efter att han har blivit utslängd ur bilen går du fram till honom? Alltså, jag skulle säga runt en minut. Men jag är som sagt inte bra på tid. Jag kommer inte säga någonting konkret. Men jag är inte så lång tid. Men det är inte du som slänger ut honom alltså? Jag kommer inte kommentera någonting som innehåller någon annan. Nej, jag frågar inte någon annan. Jag frågar om det är du.
Jag kommer inte kommentera om... Och när sa du att du säger töm fickorna till honom? När vi satt i bilen, han och jag. Okej. Och vad är syftet med det? Ja, det är mest för att han inte skulle ha någon på sig en kniv eller så. Och från att du trycker upp honom mot bilen tills att ni sitter i bilen. Mm. Är det någon annan som kommer däremellan eller är det bara du och han som samtalar och är i kontakt under den här tiden? Jag kommer inte kommentera någonting som innehåller någon annan. Händer det någonting mer mellan att du har tryckt honom mot bilen och att ni sitter i bilen och du ber honom tömma fickorna? Ja, så jag ska berätta nu. Alltså, jag tryckte upp honom mot bilen, sen slängde han åt sidan och så pekar jag och så åt han sätta sig. Och så kollade jag efter alkoholen i baksätet då, eller i bakluckan. Tog greppet, så gick jag där fram. Väntar han dig på dig i bilen? Han satt i bilen. Ensam. Jag kommer inte kommentera om någon annan var med, men han satt där helt, alltså han satt där själv. Han satt i bilen själv. Ja, han försökte inte springa ut alltså. Mm. Och så går du in igen efter att du har tagit det här repet. Korrekt. Eftersom att Johanna och Emil var tillsammans talar det starkt för att de pratat om tidigare händelser och att det förelåg ett hämndmotiv. Det är utrett att Emil bland annat deltagit i planeringen den 20 mars samt framkommit att han genom avlyssnade samtal har pratat om mordet både före och efter den aktuella dagen. Vidare är det konstaterat att Emil var med den 23 mars när repet köptes från Jula. Sammanfattningsvis bedömer tingsrätten att Emil inte ska dömas för mord utan för medhjälp till mord. Den mest närliggande slutsatsen till taxichaufförens död är att han har hissats upp i trädet med en snara runt halsen. Huruvida han har varit medvetslös eller avliden i det skedet är enligt tingsrätten oklart. Vid polisens rekonstruktion på platsen har en person med något lägre vikt än 26-åringen hissats upp i trädet med en sele. Detta krävde tre personer. Tingsrättens slutsats blir därmed att det har krävts minst tre personer för att hissa upp 26-åringen i trädet. Den 29 november 2023 döms samtliga fem ungdomar mot sitt nekande av Uppsala tingsrätt. Fabian döms till livstidsfängelse för mord. Med hänsyn till de andra tonåringarnas låga ålder döms William och Carlos till 4 års sluten ungdomsvård för mord. Johanna och Emil döms till 3 år och 6 månaders sluten ungdomsvård för medhjälp till mord. Samtliga domar överklagades.